Daniel Sjölund, välkomna till Åtvidaberg. Tack så mycket. Vad var det som avgjorde att du valde OFF? Först och främst så ville Åtvidaberg verkligen ha hit mig. Och då vet jag om också att jag kommer få en stor roll i föreningen. Så, och på plan liksom att kunna få göra det som jag gjort bra innan. Och sen passar Åtvidabergs spel. Min idé om hur fotboll ska spelas också, så det är de största orsakerna till att jag valde Åtvidaberg. Du har spelat under många år i Djurgården. Hur känns det att lämna Djurgården? Det är tråkigt såklart. Jag trivs väldigt bra i Stockholm och Djurgården och varit där länge. Men nu fick jag söka efter en ny klubb och jag ser fram emot att få träffa nya människor och lära känna en ny stad. Och, än så länge har jag fått en väldigt positiv bild av Åtvidaberg. Var du överraskad när du inte fick förlängt med Djurgården? Ja, vi pratade ju om förlängning tidigare under året. Så jag trodde fortfarande att det var aktuellt under hösten där. Men sen, det har varit väl egentligen ganska tyst fram till slutet av säsongen där. Så, men det är som det är. Nu är det bara att blicka framåt och söka nya utmaningar. Och nu blir det Åtvidaberg och det ska bli fantastiskt kul att köra igång här. För de som inte känner till dig och inte har så där koll, vad är det för typ av spelare? Jag spelar inne på mittfältet och gillar att ha mycket boll och både vara med i uppbyggnadsfasen samtidigt som jag gärna styr längre fram i banan också och får slå lite avgörande passningar. A-laget har ju tränat här under några veckor och månader. Hur är det själv? När tränar du senast och när kommer du börja träna med laget? Ja, det var här för en timme sedan ungefär. Annars var det väl vad kan det ha varit? Mitten på november där någon gång. Så det, lite ringrostigt kommer det vara här. Och framförallt handlar det om att få upp fysen, då, fotbollsfysen som jag saknar. Men på samma gång så känns det skönt att komma in i det direkt här nu. Och, det är ju match nu på onsdag och sen i helgen igen och så träningsläger, så det är full fart. Vad är dina första intryck av spelarna och föreningen i övrigt? Jättetrevliga människor, både i omklädningsrummet och runt laget. Och det är det jag har hört innan också, att det är väldigt familjärt. Så väldigt positiv bild. Vad vet du om de bus och jävelskap som pågår i omklädningsrummet? Jo, jag har fått reda på lite redan vad de här nya ska få göra här under första veckorna. Så det är bara att bita i och göra det, men sen ska det väl bli bra. Det är väl en ny roll för dig. Jag vet inte hur det har varit i Djurgården, men du kommer som en ny, som färskning och kommer åka på en del. Hur ser du på det? Ja, det är både och. Det är kul att det ordnas någonting och att man får göra någonting. Det går väl ut på att man ska skämmas lite här i början. Samtidigt så vet man om att nästa år så sitter man där själv och i lugn och ro och får se på alla nya då. Har ni haft något sånt i Djurgården? Ja, lite grann. Inte så här uppstyrt kan jag säga. Och under säsongen, vad får du förvänta oss av Daniel Sjölund? Ja, jag tror inte att det kommer att bli så stora överraskningar, utan jag kommer att försöka spela det spel som jag har gjort innan. Och jag hoppas på att få en stor roll i laget och på plan och kunna styra och ställa på mitten där. Tack och ännu en gång välkomna hit. Tack så mycket. Tack. Nej.